This goes here. Jag får åka du där. Du är åka där först. Vad fan? Du kan inte. Okej. Gör inget annat. Stoppa inte. Shadows traveling. Upp. Nej. Camera taken out. Cage triggered. Brutal. Cage triggered. What? Deras, okej, deras jätte cheats. No way. Att hon one shot mig sådär. Borde inte du göra lite ljud för så att chamber kan sneak. Bra, bra, bra. Ja. Spike planted. Okej, mid. Där, exakt. Nice, jävla nice. Vad mer har vi? Är det cave? Där kan det vara en bridge. Mid, mid, mid. Double doors. Jag blev. Wow, my eyes are run, down. Run. Get it. One enemy remaining. Last player standing. Det är sådär, det är sådär spel. Du hoppar framåt. Cypher, get the good side. We don't want the good side.